I staden på den skånska slätten byggdes vackra kyrkor en efter en. Människor samlades på torget för att handla mat och skvallra med varandra. Mitt i Lund tronade domkyrkan och förbipasserande stadsbor blickade uppåt mot Gud. Berättelsen om det medeltida Lund rymmer både uppgång och fall. Staden var djupt förankrad i den kontinentala katolicismen. Men vad skulle hända då den rådande ordningen mötte motstånd? Det medeltida Europa var en ytterst småskalig värld med löst sammanhållna maktstrukturer. Det var innan nationalstaternas uppkomst och den individuella människan höll sig ofta inom byns gränser. Det var en tid då feodalherrar och kungar stred för att utvidga sina riken och därmed sin makt. Maktkamperna till trots kunde européerna fortfarande förenas i den katolska kristendomen. Lunds tidiga historia är nära sammanflätat med tiden då Danmark blev ett enat kristet rike. Det är fortfarande inte helt klart när alla de små riken som utgjorde Skåne blev en del av Danmark, men det är möjligt att striden om Skåne fortsatte ända in i kung Harald Blåtands regeringstid. Blåtand levde på 900-talet och ärvde efter sin far ett litet rike på Jylland. Under sin livstid blev han kristen och lyckades lägga Danmark, Skåne och Norge under sig. Blåtand lät resa storslagna runstenar där han proklamerade att han kristnat sitt folk. Nästa utmaning var att ena och organisera det unga riket. För att kunna kontrollera östra Danmark, dagens södra Sverige, behövde kungen en ny stad. Lund blev därför kungens nya centralort för religiös och politisk makt. Sagan om Lund börjar då Lund grundades i slutet av 900-talet i det nya Danmark. Historiker och arkeologer har haft svårt att exakt datera staden, men det står klart att Lund och Sigtuna är de äldsta kontinuerligt bebodda städerna i dagens Sverige. Lund var strategiskt placerad då flera handelsvägar korsade området. Det fanns även en viktig stad i närheten, Uppåkra. Uppåkra hade varit bebott sedan tiden före Kristus och var en blomstrande handelsstad. I gamla städer som Uppåkra hade stormän ofta stort inflytande, vilket kungen såklart ville motverka. Genom att grunda Lund i närheten flyttades handel och makt, både andlig och världslig, till kungens revir. Parallellt med att Lund växte fram så tynade Uppåkra bort. Om det berodde på våld eller fredlig konkurrens vet vi inte, men i början av 1000-talet hade Lund axlat Uppåkras roll som Skånes viktigaste stad. Lund växte så att det knakade. Kungen lät bygga flera träkyrkor, ett led i att göra Lund till en ledande religiös stad. Omkring år 1000 anlades en kungsgård vars områden sträckte sig över dagens Lundagård och domkyrka. Engelska myntare kallades till Lund för att skapa ett kungligt myntverk under det tidiga 1000-talet. Myntverket var länge Danmarks viktigaste och gav Lund stjärnglans och kapital. På 1100-talet hade Lund alltmer fått formen av en riktig stad, där husen placerades längs gator och bebyggelsen koncentrerades kring stadens mötesplats, torget. Träkyrkor byggdes om till stabila stenkyrkor i en rasande takt. På omkring 150 år byggdes 27 stenkyrkor. Dessutom uppfördes den imponerande domkyrkan under 1100-talets första hälft. Kyrkor var ett viktigt inslag i Lunds stadsbild under medeltiden. Lunds status som religiös centrum förstärktes när staden 1060 blev biskopssäte och 1103 blev ärkebiskopssäte. Under 1100-talet kan Lund ha varit Nordens största stad med sina 3 000 till 4 000 invånare. Kungen befäste staden med en vallgrav och lät bygga en jordvall klädd av träpalissad, vilket vi fortfarande kan se spår av i stadsparken. Under 1200- och 1300-talet ledde Lunds blomstrande handel till att allt fler borgare fick politiskt inflytande och det första rådhuset byggdes. Lund började styras av borgmästare. Staden var fortfarande dansk och låg under kronan, men man var inte lika beroende av kungen som man tidigare hade varit. Historien om det unga Lund är något av en framgångssaga. Bland uppodlad mark och lövskog växte en vacker, levande och betydelsefull stad fram. Men närmare havet började en ny stad breda ut sig. En stad som skulle konkurrera med Lund om Skånes stjärnstatus.
Lund har varit en plats för utbildning även före universitetets tillkomst. Det fanns institutioner för utbildning redan på medeltiden. I Lund kan man hitta Nordens äldsta skola, en skola som fortfarande finns kvar, den vackra Katedralskolan. Katedralskolans ursprung kan spåras till ett kungligt gåvobrev från 1085. Under medeltiden hölls utbildningen i området kring domkyrkan och det var inte förrän på 1800-talet som man flyttade till Stora Södergatan. Trots bristen på universitet i det medeltida Lund fanns en institution för högre utbildning där studenterna kunde avlägga grundexamen. Franciskanmunkarnas Studium Generale grundades 1438 och är äldre än universiteten i både Köpenhamn och Uppsala. Traditionen av högre utbildning i Lund är utan tvekan mycket gammal. Tyvärr var den katolska högskolan en av många institutioner som tvingades stänga under reformationen. En kulturform som användes både i strängt religiösa sammanhang och för ren underhållning var musik. Arkeologer har hittat rester av instrument och på gamla kalkmålningar kan vi se hur musikanter underhöll lundaborna. I kyrkorna var musiken ett bra medel för att skapa harmoni och andakt. Under 1200-talet fick domkyrkan sin första orgel, vars stora och otympliga tangenter krävde en stark spelman. Dessutom fanns en gosskör som sjöng enstämmiga sånger, fulla av kristna budskap och förmaningar. Musik var ett bra sätt att uttrycka stora och svåra känslor för medeltidsmänniskan, precis som för oss idag. Hör hur klockorna dånar över Lunds mest ikoniska byggnad, den magnifika domkyrkan. Domkyrkan uppfördes under den första halvan av 1100-talet, men redan under sent 1000-tal stod en biskopskyrka i sten på platsen. När Lund upphöjdes till ärkebiskopssäte år 1103 behövdes en ny kyrka värdig rollen. Genom decennierna kom byggmästare och hantverkare från Tyskland, Italien, Normandie, England och Flandern, vilket gav den färdigställda domkyrkan en mängd influenser från kontinenten. Domkyrkan invigdes 1145 i ära av dess skyddshelgon, Jungfru Maria och Sankt Laurentius. Den äldsta delen av domkyrkan som finns kvar än idag är kryptan. Kryptan bärs upp av kolonner i vackra mönster, vilket lär vara inspirerat av Salomos tempel i Jerusalem. Här nere kan den uppmärksamma besökaren upptäcka vackra utsmyckningar som skvallar om engelsk, normandisk och nordisk tradition. Det är i kryptan som vi kan hitta jätten Finn. Enligt legenden var det han som byggde kyrkan efter att ha slagit vad med en präst. Ifall kyrkan var klar innan prästen listat ut Finns namn skulle prästen förlora sina ögon. Som tur var för den stackars prästen fick han reda på namnet och han säger det högt precis innan kyrkan var färdigställd. Förargad sprang Finn ner i kryptan för att riva bygget men blev förvandlad till sten av solens strålar. Sedan dess har han stått där och med tiden blivit en riktig lundalegend. Under seklerna har domkyrkan byggts om i flera omgångar. De största ombyggnaderna på kyrkan och kyrkoområdet skedde under 1800-talet då tornen som vi känner dem idag byggdes. Dessutom rev man den gamla kyrkomuren och de flesta av de hus som omgav kyrkan. Bara det gamla biblioteket Liberiet fick stå kvar. Trots all förändring genom seklerna finns ändå en hel del kvar från medeltiden. Dopfunten är från 1200-talet, korstolarna är från 1300-talet och det magnifika astronomiska uret är från 1400-talet. Domkyrkan bär många spår från Lunds långa historia. Man blickar ut över det pågående bygget. Där nere sliter arbetsmän med att uppföra Lunds nya praktbygge, den gudomliga domkyrkan. Han är djupt engagerad i processen, både genom att övervaka bygget och genom att bidra med guld och skatter.
Domkyrkan som byggs ska vara värdig Nordens nya ärkebiskopssäte, vilket självklart angår Nordens första ärkebiskop. Asker, eller Asser som han också benämns, föddes på Jylland och blev biskop i Lund år 1089. Han var släkt med kungafamiljen och hade redan under sin tid som biskop av Lund stor makt i Danmark. Han blev Lunds första ärkebiskop år 1103 efter att den danska kungen lyckades övertala påven att Norden skulle vara ett eget ärkebiskopssäte. Sedan 800-talet hade Hamburg-Bremen varit ärkebiskopssäte för hela Nordeuropa, men nu ansågs Danmark vara civiliserat och kristet nog för att få påvens förtroende. Man kan tänka sig att ärkebiskop Asker hade mycket att tänka på då han vandrade omkring i ärkebiskopsborgen alldeles nära domkyrkebygget. Han hade fått ett stort ansvar och behövde tillgodose många olika intressen. Han visste att kungafamiljen, som han var släkt med, förväntade sig fördelar. Samtidigt ville han värna kyrkans frihet och se till att kungen inte fick för mycket inflytande. Asker visste om att han hade en mäktig fiende i ärkebiskopen i Hamburg-Bremen, som minst sagt var irriterad över att Danmark tagit Norden ifrån honom. För att kunna stå på sig mot kungamakten och Hamburg-Bremen behövde Asker uppehålla de goda relationerna till påven. Asker tog tidigt till ett säkert medel, pengar. Han såg till att dra in skatt för påvens räkning och skickade pengarna till Rom, en bra metod för att göra sig populär. I många år, till och med decennier, lyckades Asker behålla sin position. Men det politiska maktspelet var svårt. På kontinenten pågick konflikter mellan den andliga och kungliga makten. Inom den danska kungafamiljen förekom konspirationer, oroligheter, ja till och med mord. Men det största hotet var fortfarande ärkebiskopen i Hamburg-Bremen som tryckte på för att få tillbaka Norden. Till slut lyckades han övertala påven att pröva ärendet på nytt. När påven skrev till Asker för att han skulle få föra sin talan så fick man aldrig något svar från Lund. Ingen vet varför Asker inte svarade, men det ledde till att Norden föll under Hamburg-Bremen igen år 1133. Efter Askers död 1137 lyckades hans efterträdare återställa Lunds ställning som ärkebiskopssäte. Under åren däremellan nonchalerade Asker påvens beslut. Han fortsatte att titulera sig och agera som ärkebiskop. Oavsett vad man tyckte i Hamburg-Bremen eller Rom så visste han att han var Nordens sanna ärkebiskop. När Asker blev Lund och Nordens första ärkebiskop påbörjades en ny epok. Att ärkebiskopstolen fanns i Lund knöt staden till Europa samtidigt som Lund blev centrum för en enorm kyrkoprovins. Denna omfattade Danmark, Sverige, Norge, Island, Grönland, Färöarna och till och med öar kring England som Isle of Man. Under 1100-talet blev både Norge och Sverige egna kyrkoprovinser med egna ärkebiskopar, men ärkebiskopen i Lund var priman ända fram till reformationen. Det betyder att ärkebiskopen i Lund var Nordens andliga överhuvud och att Lund var den religiösa huvudstaden. Minns ni den mystiska stad vid havet som började växa på Lunds bekostnad? Det var såklart Malmö. Malmö växte fram från mitten av 1200-talet och blev Lunds stora konkurrent. Till Malmö kom handlare från hela Östersjön för att sälja och köpa varor. Varför skulle de möda sig att forsla den tunga lasten över land när Malmö låg så bekvämt vid vattnet? Viktiga statliga funktioner och människor flyttade i allt större utsträckning till Malmö. Under 1300-talet donerades Kungsgården, som tidigare varit ett viktigt maktcentrum, till domkyrkan. På grund av att handeln förändrades flyttade även myntverket till Malmö på 1440-talet. Situationen förvärrades av slag mellan Danmark och Sverige som drabbade lundaborna hårt. Svenskarna brände ner delar av Lund både på 1300- och 1400-talet, så det var tur att man bytt om de gamla träkyrkorna. Det gick säkert sämre för vanliga människor och deras hem. Lund förlorade ekonomisk och politisk makt, men behöll sin status som ett centrum för religion, kultur och utbildning. Kyrkor och kloster tog över egendom när verksamheter och människor flyttade, vilket gjorde att staden fick en ännu mer kyrklig prägel. Vid medeltidens slut ägdes 80% av alla tomter av kristna institutioner och Lund var den kyrktätaste staden i Norden. Lunds katolska prägel skulle dock visa sig vara problematisk vid medeltidens slut då reformationen nådde Danmark.
När vi lämnar Lund vid slutet av medeltiden ser situationen onekligen mörk ut. Handel och människor har flyttat bort och kring hörnet väntar en svår utmaning för det katolska Lund. Kan Lund, som i omkring 500 år varit Nordens bro till den katolska kontinenten, överleva reformationen som närmar sig med stormsteg? Och hur länge ska Lund fortsätta att vara danskt? Lundaborna ska nog inte behöva vänta så länge till. Domkyrkans klang hörs över Lund och ett nytt sekel spelas in. Vad ingen i staden då visste var det enorma förändringar som kommer dessa kyrkoklockors underbara melodi. Varje invånares blick går mot klocktonen och himlavalvet och blir påmind om kyrkan och inte minst Guds överväldigande närvaro. Hur skulle denna heliga tron någonsin utmanas? Men trots detta så kuvas religionen under kungamakten inom 40 år. Danmark är ett starkt land som överser sin union med Sverige och Norge. Vem i norra Europa skulle någonsin kunna mäta sig med denna makt? Trots det bryter sig Sverige fritt, dryga 20 år in, och blir en makt som inte bara konkurrerar med Danmark, utan kommer att överskugga den gamla unionsledaren. Lund är danskt, tills det på grund av krig nu faller under den svenska kungamakten. Lund är nästan till synonymt med religion, tills det att kungamakten tvingar reformationen på staden. Listan fortsätter, och innan detta avsnitt når sitt slut kommer Lund att omvandlas till ett växande svenskt lärosäte. 1500-talet var ett århundrade av förändring i Europa. Sverige bröt sig ur Kalmarunionen och blev mästare av sitt eget öde än en gång. Men något långt mycket mer landsöverskridande hade nått sin kulm och resulterade i ett förutsättande av kyrkan och dess makt. Ett antal människor i Europa hade uppenbarligen fått nog av denna kyrka som de såg som korrupt och endast självgynnande. Förstarna i norra Europa insåg att de kunde använda Luthers kritik mot kyrkan för att öka sin egen makt. Luther ville endast reformera kyrkan, inte kliva den i två. Hans kritik var främst riktad mot avlatsbreven, där man kunde använda sig av guld i detta liv för att få syndernas förlåtelse i det nästa. Förstarna i norra Tyskland samt den nyutnämnde svenska kungen Gustav Vasa använde sig av detta för att lägga kyrkomakten under sig, och på så sätt försvann maktbalansen mellan kronan och kyrkan. Den svenska nationens självständighet kom ur dansk förlust, och relationerna mellan nationerna blev frostiga på grund av detta. Detta ledde till att ständiga krig fördes mellan Sverige och Danmark. Fred efter fred slöts mellan dessa länder, men ingen av dem kom att vara lika betydelsefull som freden i Roskilde 1658. Freden slöts efter Karl den 10 Gustavs legendariska tåg över isen som lagt sig över Lilla och Stora Bält, vilket tillät den svenska armén att invadera Själland och Jylland. Freden innebar att Danmark förlorade sin östra rikshalva för evigt. Skåne, Blekinge, Halland och Bohuslän välkomnades in i den svenska stormakten för att aldrig igen föras under dansk fana. Sverige var utan tvekan en av Europas sanna stormakter. Detta trots att man inte hade kolonier spridda över världshaven. Sverige blev dock först erkänt som en stormakt efter sitt inträde i 30-åriga kriget. Denna enorma konflikt på kontinenten bekämpades till en början mellan katoliker och protestanter. Det började som en regional konflikt i norra Tyskland, men kom sedan att inkludera exempelvis Frankrike, Sverige och Spanien. Den svenska stormaktstiden föddes därmed via ett elddop fört av protestantismens förkämpe, även känt som Lejonet från Norden, Gustavus Adolphus Magnus. Vanligtvis idag känt som Gustav II Adolf, enda svensk kung i svensk historia som fått titeln Den Store. Från och med detta kom Sverige att ständigt leda fälttåg mot sina grannar. Innan detta skedde började den svenska enväldet att ta form. Länge hade monarker drömt om att styra sina nationer själva, att deras undersåtar skulle betrakta deras makt som gudomlig. Detta uppnåddes under denna tids slut med Karl den 11:e och senare även dennes son, Karl den 12:e. Lund trädde fram i denna historia präglad av krig via slaget vid Lund. Det blodigaste slaget som någonsin förts på svensk mark. Den 4 december 1676 stod den svenska armén bestående 8000 man mot Danmarks 13000. Slaget som följde skördade många liv på båda sidor, men den svenska armén stod slutligen segerrik ännu en gång. Under 1500-talets början höll ärkebiskopen avsevärd makt i Lund, så mycket att man började kalla ärkebiskopen för kyrkofurste. Ärkebiskopssätet styrde vanligtvis av ärkebiskopar valda av den danska kungen, som sedan ur sin egen ficka var tvungen att övertala påven i Rom att vigas till ärkebiskop. Detta kyrkofurstesystem nådde sitt slut med Birger Gunnarsson.
Han blev den sista ärkebiskopen i Lund att hålla sann kyrklig legitimitet, då ingen ärkebiskop efter honom blev både vigd av påven och vald av Lunds domkapitel. De ärkebiskopar som följde hade mindre makt i samhället, vilket anledning till att de inte längre benämndes som kyrkofurstar. Det som följde var en tid av religiös förnedring i Lund. Skandinaviens religiösa centrum hade inte längre en frälse man vid biskopsstolen, och ännu ett mörkt kapitel i Lunds historia påbörjades. Det sanna slutet på Lunds religiösa storhetstid kommer reformationens anammande i Danmark 1536. Nu när ärkebiskoparna inte längre var det som kontrollerade domkyrkan i Lund trädde deras protestantiska motsvarighet fram, superintendenterna. Superintendenterna var dock mycket limiterade i den makt de kunde utöva. Deras lön blev fastställd i kyrkoordningen 1539 och var betydligt mer blygsam än sin katolska motsvarighet. Vad var syftet med att byta titel? Jo, tanken med detta var att markera att deras yrke var rent kyrkligt, till skillnad från ärkebiskoparna. Något att notera är dock att man använde titeln biskop och orden tycks ha blivit synonyma under superintendenternas tid. Superintendenterna kom att leva mycket enklare än ärkebiskoparna gjort. Exempelvis brukade ärkebiskoparna färdas med 60 väpnade ryttare, vilket superintendenterna aldrig skulle ha råd med. Istället ansåg sig tillräckligt att superintendenterna hade ett fåtal enklare tjänare i sin tjänst, som pigor. Superintendenterna fanns kvar i Lund tills den svenska annekteringen av Skåne, då den dåvarande superintendenten Peder Winstrup istället blev utnämnd som biskop av kung Karl X Gustav. Peder Winstrup kommer att göra sin entré något senare i denna saga. Protestantismens stormsteg över norra Europa kändes av starkt i Lund. Speciellt efter den danska konverteringen kom livet för lundabor att förändras. Stadens borgare fanns kvar, men Lund kunde inte utmana Malmös roll som viktig handelsstad. Det enda som Lund fortfarande höll kvar var sin position som Skånes centrum, dock endast av rent geografiska skäl. I och med kyrkomännens försvinnande i staden samt dess tjänstefolk har man även spekulerat att stadens varumsättning och arbetstillfällen sjönk. För att få kallas borgare och avnjuta de privilegier och rättigheter som kom med denna titel så var borgarna tvungna att svära den så kallade borgareden till den danske kungen. Antalet borgare i Lund och hur dessa levde är dock något som är väldigt osäkert, då rådhuset brann ner 1678 och stadens dokumentation, som exempelvis domböcker, försvann för alltid. Något man lyckats reda på är att Lunds ekonomi var relativt dåligt, vilket kan ses i stadens egna kontribution till rådhuset. Lund genomgick under den här tiden en kris, både ekonomiskt och identitetsmässigt. Staden var fortfarande någorlunda viktig rent religiöst, men inte alls som tidigare. Tidigare hade Lund varit ett ärkebiskopssäte knutet till kontinenten. Nu blev det istället bara viktigt för lilla Danmark. Lund fortsatte vara fattigt under en lång period. Staden hamnade i skuggan av städer som Ystad, Landskrona och inte minst Malmö. Krigen som härjade under 1500- och 1600-talen påverkade Lunds ekonomi mycket negativt. På 1540-talet introducerades nya skatter för de danska städerna med syfte att kunna hyra främmande legoknektar. Staden ansågs inte vara säker under krigstiden. Dess befästningslinjer som konstruerades under medeltiden hade förfallit. Detta ledde till att kyrkomän under det nordiska sjuårskriget förde sina ägodelar till bättre befästa städer såsom Malmö. Lund blev i och med freden i Roskilde en stad där den svenska fanan flög högt. Det dröjde dock inte länge innan Danmark försökte återinföra denna juvel till stad under eget styre än en gång. Drömmar krossades med den danska förlusten under slaget vid Lund. Lund och dess invånare skulle förbli den svenska kungens undersåtar, nu och för alltid. Karl X Gustav satte fot i Lund som dess rättfärdige regent redan 1658. Vid sin ankomst möttes han av Peder Winstrup. Den tidigare danska superintendenten intresserade Karl X Gustav, som tycks hållit höga åsikter om denne danske man. Peder lyckades övertala den svenska kungen att Lund behövde ett universitet, något han gång på gång misslyckats med när han var den danske kungens undersåte. Karl X Gustav kom dock att avlida innan denna plan realiserades. Det blev förmyndarregeringen som kom att besluta om platsen för Sveriges nya universitet. Många platser som Göteborg och Jönköping diskuterades, men tack vare den plan Peder presenterade för Karl X Gustav så valdes Lund. Med beslutet tillgång tre brev och även konstitutionerna. Konstitutionerna beskrev hur det nya lärosätets författning skulle se ut. Breven innebar dess stiftelse, de privilegier universitetet skulle åtnjuta och de gåvor man skänkte universitetet. År 1666 kom beslutet att Lund skulle bli platsen för Sveriges nya lärosäte. Lund skulle inte bli ännu en stad i Sveriges utkant, utan utmärkas av ett av Sveriges främsta universitet.
Namnen på de tre breven, så generöst givet det nya lärosätet i en av Sveriges gränsprovinser, är stiftelsebrevet, privilegiebrevet och gåvebrevet. Stiftelsebrevet innebar universitetets skapande. Privilegiebrevet innehöll alla de privilegier som universitetet skulle få åtnjuta. Exempelvis gav universitetet rätt att själva välja sin styrelse och lärare. Dessa blev även del av en egen jurisdiktion, vilket innebar att universitetet inte var underkastat stadens domstolar. Det som verkligen satte grund för universitetet var gåvobrevet, där domkapitlets gods skänktes till universitetet. Detta innebar att ett stort antal gårdar blev universitetets och därmed la ett stark ekonomisk grund, så till att detta lärosäte blev mycket kapitalstarkt. 1688 så skänktes kungshuset till universitetet och kom att bli dess huvudbyggnad fram till 1882. De fyra första självständiga fakulteterna var den teologiska fakulteten, den juridiska fakulteten, den medicinska fakulteten och slutligen den filosofiska fakulteten. Den teologiska ansågs vara finast och den filosofiska ansågs vara den som är lägst i rang. Universitetet invigdes den 28 januari 1668. Denna invigningsfest blev en demonstration av Sveriges makt, både för omvärlden och för de lundabor som endast varit svenska kronans undersåtar i mindre än 10 år. I Lundagård finns en mycket vacker och historiskt viktig byggnad omgiven av giganter. Placerad i mitten av AF-borgen, universitetshuset och domkyrkan står denna byggnad. Denna byggnad är såklart kungshuset. Bygget av kungshuset inleddes i början av 1570-talet och stod färdigt omkring ett decennium senare. Kungshuset byggdes då Fredrik II av Danmark behövde ett residens i Lund och kom även att agera som en samlingsplats för länsmännen kungen tillsatt. Denna roll behövde kungshuset ända in på mitten på 1600-talet då den på grund av stridigheter under 1640-talet hade förstörts och då skänktes till Vitus Bering. Det var av denna man som superintendenten Peder Winstrup sedan införskaffade sig kungshuset och det kom att vara hans personliga residens till det han dog. Kungshuset blev restaurerat och upprustat av Peder och byggnaden tycks ha fått en mycket hög status i Lund. Speciellt med tanke på att den spektakulära invigningsfesten till Lunds universitet hölls här. Kungshuset har genomgått renovation och utbyggnad gång på gång. Förmodligen så beror detta på hur viktig man anser denna byggnad vara, då man vid flera tillfällen lagt enorma resurser och anpassat den för den ena viktiga rollen till den andra. Från kunglig och superintendents residens till universitetshuvudbyggnad, bibliotek in på 1900-talet för att sedan husa den filosofiska institutionen till 2014. Nu står byggnaden ännu en gång nyrenoverad och har denna gång blivit ett museum, men bara tiden kommer att avslöja vad som väntar härnäst för denna byggnad. Mannen som i detta avsnitt nämnt genomgående är den skapligt korpulenta Peder Winstrup. Han föddes i Köpenhamn 1605 och kom att studera många år i Tyskland där han studerade. Vid sin återkomst till Danmark blev han professor i fysik vid Köpenhamns universitet och 1635 blev han kristen den fjärdes hovpredikant. Rollen som superintendent i Lund dröjde ytterligare 3 år, under vilka han avlade sin doktorsexamen i teologi. Han var biskop inom Lunds stift i dryga 40 år. Under dessa år kom han att känna den danska och svenska kungen troget. I och med Danmarks förlust av Skåne kom han sedan att ses som en förrädare hemma i Danmark. Det var inte bättre i Skåne heller, då svenskarna ständigt ifrågasatte var hans sanna lojalitet låg. Det var troligen för att han fortsatte att predika på danska. Trots detta känner han båda kronorna väl under respektive ägande. Peder var drivande i etableringen av ett universitet och utan honom hade denna studentmetropol aldrig funnits. Under 11 år fick Peder åtnjuta sin skapelse, Lunds universitet, och sedan växa. Utöver universitetet kom han även att äga bland annat Lundagård och Klostergården, där han på den senare etablerade sitt eget boktryckeri 1668, vilket man tror var Lunds första. Främst var dock Peders egna bostad, kungshuset. Beläget i Lundagård nära domkyrkan stod Peders personliga bostad. Denna bostad kom att doneras till universitetet, som Peder kämpat för under åratal i Danmark såväl som i Sverige. Universitetet var utan tvekan Peders största bedrift och likt en förälder som lämnar arv till sitt barn kom hans bostad att bli hans sista gåva till universitetet. Med universitetet ser vi Lund i ett uppsving, men med kung Karl XI:s död samlade sig stormmolnen över Östersjöns mörka vatten och den svenska stormakten nådde ett abrupt slut. Hur ska Lund kunna överleva stormaktens kollaps och över 2 decennier av ständigt krig? Lund, 1888. Män i mörka rockar och kvinnor i otympliga klänningar vadar fram genom den tjocka snön. De skottar för att gemensamt rädda sin lilla hemort från vädrets illvilja, och snön helt begravt deras lilla stad.
Hundratals arbetare lägger manken till för att tågen åter ska kunna ta sig in till stationen och för att vagnar med varor ska kunna köra fritt genom stadens gator. En sådan bild manifesteras hos många när de kontemplerar hur det kan ha varit att leva i en svensk stad under 1800-talet. Och om man tar bort tågen skulle det lika väl kunna ha varit i svenska 1700-talet. Båda epokerna domineras av teknologiska utvecklingar, men är samtidigt en era då bönder inte kunde försörja sig och industrins förhållanden gjorde livet hårt. Efter sin död 1697 lämnade Karl den 11 efter sig ett starkt och enat land. Ett land som grannländerna tittade hungrigt på eftersom det satt en oerfaren kung på tronen. Ett lätt byte för de erfarna monarkerna på kontinenten. Karl den 12 efterträdde sin far vid 15 års ålder och redan 3 år senare förklarade Ryssland, Danmark och Polen krig mot Sverige. Kriget blev långvarigt och den unga monarken stupade till sist i fält. Efter det föll den svenska stormakten och blev så småningom en docka för andra europeiska makter att leka med. På ytan såg förändringarna bra ut. Då de olika stånden fick mer inflytande i styrandet av landet, men det var inte svenskarnas intressen som bejakades. 1771 kom något att ske som skulle ändra på den korrumperade svenska utvecklingen. Gustav III tillträdde den svenska tronen och han medförde till ämbetet nya ungdomliga ideal. Kungen såg sig själv som en upplyst despot och skulle arbeta för sitt folk. För samtidigt som ideal av frihet och jämlikhet störtade den franska kungamakten kom den svenska kungens personliga visioner att begränsa folkets makt. Han fostrade ett barmhärtigt land som benådade brottslingar samt försäkrade befolkningen om deras frihet, medan de faktiska demokratiska representanterna som talade för folket fick mycket lite att säga till om. Därför konspirerade adeln mot honom och till slut blev han lönnmördad 1792. Efter mordet fortsatte Sveriges förfall och under Napoleonkrigen förlorade Sverige Finland till Ryssland. Konflikterna fortsatte på kontinenten och med de dramatiska fälttågen spreds liberala och nationalistiska värderingar som fick stor spridning. Under denna period adopterade den barnlösa kungen Karl den 13 en av Napoleons marskalker som kronprins. Jean-Baptiste Bernadotte, eller Karl den 14 Johan som hans nya folk kom att kalla honom. Under hans tid i Sverige kom landet att utvecklas drastiskt. Ett nytt Sverige skapades med industrialisering, infrastruktursprojekt och en union med Norge. Nya tankar kom till den svenska eliten och liberalism, nationalism och skandinavism spreds genom riket. 1800-talet förbättrade dessutom diskursen i landet då yttrandefriheten möjliggjorde debatter och föreläsningar om sådant som tidigare ansetts tabu. Hur påverkade allt detta Lund? Någonting som är speciellt med lärosäten såsom Lund är att det är en plats där samtidigt prövas och debatteras. Därmed har alla händelser i världen en inverkan på en sådan stad. Speciellt det som dominerade den samtida politiken. Under upplysningstiden sökte sig därför många tänkare till Lund som senare kom att predika om frihet, jämlikhet och brödraskap. I slutet av Karl XI:s tid som monark kom svenska enväldet att göra intrång i de tidigare danska provinserna som tidigare hade inkorporerats snarare än integrerats i svenska riket. Det fanns fortfarande delar av skånska adeln som var ovilliga att försvenskas. För att övertyga allmänheten skulle kyrkan fungera som ett propagandaverktyg. Som det styrande skiftet över Skåne och Blekinge fick Lund ett central roll i Skånes försvenskning. Biskopen Knut Hahn blev en av de figurer som skulle försvenska Lund och så småningom blev staden statsrättligt försvenskad, vilket provinserna i Baltikum och Tyskland inte blivit. Under början av Karl XII:s tid som kung blev Sverige involverat i det stora nordiska kriget, varpå Västmanlands regemente kom att vistas i Lund. Borgarna begärde att universitetet skulle hjälpa till att härbärga de soldater som kommit till staden, men förslaget avslogs då akademikerna ansåg att det stred mot universitetets privilegier. Sverige besegrade Danmark 1700 och kriget skulle inte återses i provinsen förrän 1709. Många skånska drängar rekryterades in i karolinernas led. Danskarna attackerade igen och plundrade Lund. Staden blev därefter ockuperad av dansk trupp och kom att bli ockupationsmaktens högkvarter. Året därpå drev danskarna ut igen av Skånes guvernör Magnus Stenbock efter att en stor strid hade utkämpats vid Helsingborg. Även om Lundet återkom just till Skåne var kriget inte över än. När kungen återvände från fälttåget på kontinenten etablerade han sitt högkvarter i Lund 1716. 2 år senare gav han sig iväg igen på ytterligare ett fälttåg som slutade hans död och stormaktens fall.
Efter politiska reformer under 1720-talet begränsades den svenska kungamakten till att fungera som riksrådets ordförande. Samhället blev friare och 1766 introducerade Sverige en tryckfrihetsförordning, vilket genomfördes några år efter att universitetsbibliotekarien Gustav Somelius började publicera ett antal tidningar, som till exempel Lunds Veckoblad. Då Lund nu också befann sig långt bort från krig och elände hade staden för första gången på länge fått lite tid för att återhämta sig. Lund kom dessutom att öka befolkningsmässigt med mer än en tredjedel under 1700-talets andra hälft. För Lund var alltså 1700-talet en tid av krig, men också en av långsam återhämtning. 1800-talet var en fortsatt fridfull period i Lunds historia. En epok av ekonomisk och akademisk tillväxt. Men också en era av en kraftig befolkningsökning i hela riket. Lund fick under 1850-talet en ny textilfabrik, brevbärare, en centralstation samt AF-borgen som Lunds studenter kom att samlas kring. Under 1860-talet fick Lund också ett gasverk, ett stadsbibliotek, en cigarr- och tobaksfabrik, nya invåningsbostäder och inte nog med detta så började även byggas på ett observatorium. 1870-talet fortsatte med nya imponerande framsteg. Bland annat grundades en högre elementarskola för flickor. Staden fick en poliskår. Järnvägen kom att förbinda Lund med Trelleborg. Universitetshuset började också att anläggas då arkitekten Helgo Zettervall färdigställde ritningarna. Under 1880-talet invigdes universitetshuset och det var även då institutionen Kulturen kom till. Två olika platser med en väldigt stark känsla av vad som idag anses vara Lund. Universitetshuset och det blivande museet Kulturen. Utöver allt detta kom monumentet till slaget vid Lund att invigas med pompa och ståt. Och en byt sydost om det började byggandet av Allhelgonakyrkan. Århundradet avslutades med ett minst lika dramatiskt årtionde. Allhelgonakyrkan invigdes. Byggandet av Grand Hotel inleddes och avslutades dessutom. Industrin växte fram och Lunds första film visades på Ahlströms hotell. 1800-talet kan därmed anses ha varit en väldigt optimistisk period i Lunds historia. 1800-talet kan anses vara det mest betydande seklet för vad som idag anses vara studentikost. Under 1800-talet började studenterna i Lund bära studentmössa, studentsångarna tog ton för första gången och det första spexet tog sig till scenen då 1886 det framförde Gerda. Århundradet såg också en kraftig expansion av antalet studenter. Till en början hade nästan alla verksamheter genomförts i kungahuset, men nu etablerades nya byggnader. Under seklets gång kom tre stycken att uppföras längs Biskopsgatan för att husera de olika institutionerna. En av de största förändringarna som kom att ske på Lunds universitet under 1800-talet var att det var första gången kvinnor skulle få tillåtelse att studera. Utbildningsmöjligheterna lockade också till sig ett antal modiga kvinnor som inte blev avskräckta av den maskulina kultur akademikerna skapat sig. En av dessa kvinnor hette Hedda Andersson och studerade till läkare. Var den första kvinnan som studerade på universitetet hoppade av blev Andersson den enda kvinnan på universitetet under två hela år och fullföljde sedan en strålande karriär som doktor. Hon behandlade huvudsakligen kvinnor och barn, men hjälpte även till att stödja Malmös fattigvård. Lund är en stad med många vackra byggnader. Vissa byggnader är små och mysiga, andra är stora och ståtliga. En byggnad som verkligen kan anses vara en praktsymbol bland de ståtligaste av Lunds byggnader är universitetshuset. En vit, nyklassicistisk byggnad, prydd med pelare, klockor och stora fönster som vanligtvis vaktas av fyra sfinxer som står stationerade på taket. Framför porten står en fontän i mitten av en liten park fylld av byster av akademiker samt ett antal andra konstverk. Då höstterminen påbörjar samlas studenterna vid fontänen för olika studentikosa ritualer. Och när det blir dags för bal kan man se finklädda studenter i frack och i klänning som poserar framför den med breda leenden. Hela området benämns som universitetsplatsen och är sannoliken universitetets centrum. Utöver att vara en vacker byggnad som är placerad på en bra plats för studenterna är också lokalen ofta använd som scen. Denna centrala struktur som nu är universitetets mittpunkt stod inte klar förrän på 1880-talet. Arkitekten Helgo Zettervall har också ritat många andra kända byggnader i Sverige, men han restaurerade också domkyrkan och ersatte större delen av dess medeltida yttre med ett modernt exteriör. Många andra byggnader i Lund vittnade också om den stad som växte fram under 1700- och 1800-talet. Vissa byggnader har bevarats tack vare att det bebotts av kända människor. Till exempel vistades Karl XII i ett hus, men det stod bevarat i centrala Lund. Vissa byggnader får stå kvar där de anses vackra.
och andra byggnader har helt enkelt bevarats då det fortfarande tjänar sitt syfte. När en ung juriststudent lämnar en juridikum och går ner längs Stora Gråbrödersgatan kanske de funderar på alla tjocka lagböcker som beklär juristernas salar. Om alla de lagar som härstammar från urminnes tider. För 200 år sedan satt en man på samma gata på Korsvirkesgården och kontemplerade liknande frågor. Han var dock inte en jurist, utan han var professor i antik grekiska. Hans namn var Isaias Stegner, och inne på sin gård satt han och skrev på vikingen Fridtjof, som skrev lagar och rätt på världshaven. Isaias Stegner har blivit en av de viktigaste svenska dikterna och akademikerna. En man vars skrifter har inspirerat alla möjliga från Fröding till Wagner. Han var en central figur i göticismen, en rörelse som romantiserade forna Norden och ville anamma göternas frihetsanda. Rörelsen kan tydligen ses ha påverkat hans verk. Då mycket av det han skrev utspelar sig i forna Norden eller använder sig av uråldriga begrepp. Och kung Ring sköter tillbaka sin guldstol från bord. Och kämpar och skalder uppstyrgå att lyssna till kungens ord. Berömd i nord, han var vis som gud Mimir och from som Balder. Så lyder första strofen i Isaias Stegners dikt Kung Ring. En dikt som kan anses ha många götiska drag, då den båda beskriver forntida kungar och asagudarna. Till en början kom däremot inte ens Isaias Stegner från Lund. Både Stegner och hans fru Anna Myrman härstammade från Värmland. Han har däremot blivit en riktig Lunda-ikon. Idag bär många platser i Lund hans namn. En staty har till och med rest av Stegner, som nu pryder torget mellan Lundagård och kulturen. Fast hur var hans tid i Lund? Isaias Stegner kom till Lund 1799 och skrevs in på universitetet den 4 oktober. Vilket har högtidligt hållits av studenter sedan dess. Anna Myrman och Isaias Stegner gifte sig sedan 1806 och hon flyttade snart därpå ner till Lund. Innan dess hade han hunnit avlägga två latinska avhandlingar, blivit docent i estetik, adjunkt i estetik samt vicebibliotekarie. Efter han gifte sig blev han professor i grekiska och flyttade in på Korsvirkesgården. Stegner skrev många av sina mest kända dikter och texter i Lund. Vilket är hans egentliga arv. Stegner lämnade efter sig forskning, lyrik och berättelser. Imposanta läderbundna volymer som avgudats av både poeter och akademiker. Alla goda saker kommer till ett slut. Och 1826 blev Isaias Stegner biskop i Växjö. Därmed lämnade han Lund och den akademiska världen han värdesatte så högt. Det är inte bara Stegner som verkade i Lund under 1800-talet. Många andra välkända män och kvinnor har kunnat ses vandra genom staden. Bland dessa är den muppiga författaren August Strindberg, som under sin tid i Lund skrev ett antal olika verk, bland dem Inferno. Otto Lindblad är ytterligare en man vars minne bevarats av Lunds studenter. Mannen som grundade Lunds studentsånger och skrivit kända musikaliska verk som till exempel Kungsången. Under tidsepoken som detta kapitel i Lunds saga behandlat har staden utvecklats. Från att ha varit en annekterad, dansktalande stad som blivit genom 1600-talet och tidiga 1700-talets krig till att frambringa storskaliga industrier, grandios arkitektur och en imponerande akademisk intelligentsia. Blickarna vänds nu mot framtiden. Ut med det gamla och in med det nya. Vad väntade för lundensarna när det nya seklet ringdes in i stadens kyrkoklockor? Sidan vänds därmed i Lundasagan och ett nytt kapitel nalkas. Ett kapitel som beskriver den moderna världen som byggts i Lund. Men som en gladlynt och nostalgisk student hade sjungit. Och gamla klang och jubeltid, ditt minne skall förbliva. Ett nytt sekel tar sin början för Lund. Nya imposanta byggnader ska resas upp i den skånska skyn. Nya studenter ska examineras och staden kommer att möta nya utmaningar. Under seklet som följer moderniseras Lund med utökad kollektivtrafik. Nya stora fabriker och staden kommer att expandera som aldrig förr.
Rasslet från karnevalsvagnarna ska ljuda på stadens kullerstensgator. Melodierna och skratten från spexen skrålas till gryning blir till dag. Och klockorna från domkyrkan fortsätter att klämta över Lunds tak och rosa. Ett nytt kapitel inleds i sagan om Lund. Sveriges 1900-tal präglas av stora förändringar. Industrialiseringen nådde fram till Sverige i slutet av 1800-talet och innebar stora omställningar. Stora fabriker byggdes och folk lämnade successivt landsbygden för att bosätta sig i städerna då det var där arbete fanns. Sveriges drygt 100 år gamla union med Norge bröts 1905 och Norge blev självständigt. Demokratins vindar spred sig runt om i Sverige då majoriteten av alla män 1909 fick rösta. 10 år senare infördes allmän och lika rösträtt för alla män och kvinnor. Första halvan av 1900-talet präglades av konflikter på kontinenten, då framförallt första och andra världskriget drabbade världen. Sverige valde att stå neutrala i båda krigen. Dock blev man påverkad då Sverige upplevde en stor brist på livsmedel under krigsåren. Den lätt korpulente statsministern Per Albin Hansson myntade i slutet på 1920-talet begreppet det svenska folkhemmet. Det innebar sociala reformer som skulle ge Sveriges invånare social och ekonomisk trygghet. Konsekvenserna av urbaniseringen, alltså att folk flyttade in till städerna, ledde till bostadsbrist. Den senare statsministern, den något mindre korpulente Tage Erlander, sjösatte det så kallade miljonprogrammet vars syfte var att bygga 1 miljon bostäder under 10 år. Sveriges industri utvecklades i en rasande fart decennierna efter kriget och stora företag såsom Volvo, ASEA och Ericsson uppnådde en hög position på världsmarknaden. Det ledde till att Sverige blev ett av världens rikaste industriländer. När slutet av 1900-talet närmade sig övergick världen i en ny skepnad. Sverige höll sig neutrala under det kalla kriget mellan de båda supermakterna USA och Sovjetunionen. När sedan Berlinmuren föll ökade arbetslösheten och Sveriges tanke om folkhemmet kunde inte längre tas för givet. I takt med den ökade globaliseringen blev Sverige mer sammanknutet med andra länder, främst i Europa. Det har i sin tur lett till att landets politik inte är lika oberoende som innan. Lund förvandlades under det tidiga 1900-talet till en stor industristad och var under en tid större än grannstaden Malmö. Lund var stor inom livsmedel, handskfabriker, skoindustri, tegelbruk och mekaniska verkstäder. En av de få industribyggnader som fortfarande finns kvar är raffinaderiet, som tidigare var en sockerfabrik. Ruben Rausing var en viktig person för Lunds industriella utveckling. Han grundade företaget Åkerlund och Rausing och därefter det framstående globala företaget Tetra Pak, som senare expanderat ut i världen. Den demografiska förändringen var avsevärt stor under 1900-talet. Befolkningsmängden gick från att vara cirka 16 000 i begynnelsen av seklet till att nå upp till cirka 74 000 i och med 2000-talets begynnelse. En intressant kuriosa om Lunds expansion är att man under ett antal år på 1960-talet påbörjade planeringen av en fyrfilig motorväg som skulle gå rakt igenom Lund. Tack vare lundensarnas motstånd kunde förslaget stoppas, och tur är väl det. Under andra halvan av 1900-talet expanderar Lund genom att ett antal nya stadsdelar byggs. Linnero, Klostergården, Norra Färladen, Värpinge, Gunnesbo och Norra Nöbbelöv tillkommer alla från tidigt 60-tal till tidigt 90-tal. Lunds universitetssjukhus, som tillsammans med domkyrkan och Allhelgonakyrkan kan ses på långt håll från Lund, stod klart 1970. Det kallas i folkmun för Blocket och även för sjukhuset. På det anrika universitetet har en hel del välkända svenskar tillbringat sin studietid. Under 1900-talet har 5 stycken Nobelpristagare studerat vid universitetet och även de forna statsministrarna Tage Erlander och Ingvar Carlsson. Vidare har även advokaten Leif Silbersky, regissören Susanne Osten, nuvarande ärkebiskopen Antti Jackelén och näringslivsprofilen Per G. Gyllenhammar studerat vid Lund. Universitetet utökades under 1900-talet med ett antal nya byggnader. Språk- och litteraturcentrum, Lux, Eden, Socialhögskolan och Lunds tekniska högskola tillkom alla under 1900-talet och har på det viset utökat universitetets lokaler och utbildningsutbud.
Under de senaste decennierna har universitetet blivit mer internationellt än någonsin och hade 2013 studenter från 147 olika länder. Universitetet samarbetar idag med en mängd andra universitet världen över, där Lunda studenter kan ha utbytesstudier. Universitetet har årligen 44 000 studenter inskrivna. Historikern Birgitta Odén blev professor vid Lunds universitet 1965 och var på den tiden den första kvinnliga professorn i Lund och den första kvinnliga historieprofessorn i Sverige. Steget från Lunds universitet till Lunds kulturliv är inte speciellt stort. Spex är något som varit en stor attraktion i Lund under 1900-talet. Det finns en rad olika spexföreningar, till exempel Toddyspexarna, Jesperspexet, Boelspexet och den mest kända, Lundaspexarna. Spex är en sorts amatörteater som spelas av studenter och handlingen kretsar ofta kring historiska personer och händelser. Fokuset ligger på humor och spexarna ofta sång- och dansinslag. Den numera bortgångne komikern och skådespelaren Hans Alfredsson var en stor spexkreatör på 50-talet då han var en av skaparna till ett av de mest kända spexen i Lund, nämligen Genghis Khan. Alfredsson tog även initiativet till det så kallade nasoteket som går att hitta i AF-borgen där kända personer har fått sina näsor avgjutna. Några av de som är representerade med sin näsa är Pedro Winstrup, Oscar den första och Otto Lindblad. Lund har även större kulturevenemang där kulturnatten är återkommande varje år sedan 1985 under en lördag på hösten då det pågår en rad olika aktiviteter från morgon till sen natt. Gustav den andra Adolfsbalen anordnas årligen av Göteborgs nation som är Skandinaviens största studentbal och den näst största fracksittningen i Norden. Bara Nobelfesten är större. Lundakarnevalen som arrangerades första gången 1849 en tradition som återkommer vart fjärde år. Det arrangeras traditionsenligt under maj månad för att hälsa våren välkommen. Den var under 3 dagar då hela Lund förvandlas till en stor fest och en mängd olika evenemang äger rum. Ett av de mest populära evenemangen är det så kallade karnevalståget som är ett långt tåg med olika vagnar som ofta visar viktiga politiska händelser från åren som gått. Inte sällan med satiriska, knasiga och humoristiska inslag. Universitetsbiblioteket är beläget här på den så kallade Helgonabacken, där Allhelgonakloster tidigare låg. Biblioteket är ritat av den framgångsrike arkitekten Alfred Hellerström som även har ritat många andra kända byggnader här i Lund. Däribland katedralskolans nuvarande byggnader och Grand Hotel. Universitetsbiblioteket stod färdigt 1907 och byggdes i nygotisk stil. Hellesen valde den stilen då han ville ge en vinkning åt Lunds storhetstid, medeltiden. I och med universitetsbibliotekets tillkomst hade universitetet tagit klivet bort från Lunds stadskärna och expanderat norrut. Det har senare tillkommit flera tillbyggnader under 1900-talet då behov av större utrymme funnits. Biblioteket innehar så kallade pliktexemplar, vilket menas med att biblioteket ska inneha allt material som trycks i Sverige som sedan i sin tur kan användas till forskningsändamål. Under de senaste åren har universitetsbiblioteket blivit framröstad som både Lunds och Sveriges vackraste byggnad. Den som sett biblioteket i sin vackra höstgrud har säkert svårt att värja sig för att ta en bild. Musikpedagogen, programledaren, rapsoden, matkonnässören och mannen som var ansiktet utåt för pipskägg och flamboyanta kostymer, Sten Broman. Den framtida Lunda-ikonen föddes i Uppsala men flyttade så fort han kunde till Lund där han bodde i drygt 60 år. Som ung spoling studerade han musik i Prag under 3 år. Han påbörjade sin tid i Lund med att ha en filosofie kandidatexamen i musik och konsthistoria. Vid 25 års ålder valde han att disputera i musik. Dessvärre höll hans avhandling inte hög kvalitet nog för att han skulle kunna erhålla doktorsgraden och han blev underkänd. Istället började Broman att skriva för Sydsvenska Dagbladet, där han skulle komma att stanna i cirka 40 år, när han för det mesta skrev musikrecensioner. Broman var även självproduktiv och komponerade en rad olika verk genom sin livstid. Bromans stora folkliga genomslag kom i och med hans programledarroll i tv-programmet Musikfrågan Kontrapunkt. Programmet var en frågetävling om klassisk musik som sändes i de nordiska länderna och avslutades varje säsong med att ett land vann.
Med Bromas excentricitet och humor ledde han programmet i ett antal olika omgångar åren 1964-1980. Utöver detta blev han utvald till årets skåning 1980 och grundade den gastronomiska akademin tillsammans med kocken Tore Wretman och författaren Fritjof Nilsson Piraten. Sten Broman är idag en stor ikon i Lund, vars minnen lever kvar. Hans betydelse för Lund är stor, speciellt i de studentikosa kretsarna. Som vi tidigare vet studerade han vid universitetet, men var även efter sin studieperiod engagerad i både Spex och Lundakarnevalen livet ut. Han verkade starkt för bevarandet av Spex-traditionen i Lund och var med och grundade Uarda-akademin 1958. Uarda är ett klassiskt studentspex som hade premiär 1908 och har sedan repriserats ett antal gånger. Ett tydligt avtryck från Sten Broman är att hans köttbullar med den utmärkande ingrediensen whisky fortfarande serveras på Grand Hotel. Det finns en rad småroliga anekdoter om honom. När han firade sin 75-årsdag serverades pyttipanna ur ett badkar och 5 år senare på 80-årsdagen spisades ärtsoppan från en eka. Broman bodde i Lund på Erik Dahlbergsgatan 6 i exakt 50 år fram till sin död 1983. Han ligger begravd på Norra kyrkogården här i Lund. På 70-talet började en angenäm doft att spridas genom Lunds gator och gränder. Man kunde spåra doften till Salahallen vid Mårtenstorget där en klassisk korv skapades och skulle få lundabornas smaklökar att dansa av glädje. Namnet på korven är Lundaknaken. Helga Ahlfors var en av personerna som låg bakom korven och arbetade i Lunds saluhall under drygt 60 år. Som barn hjälpte hon sina föräldrar på arbetet, men som vuxen grundade hon tillsammans med maken firman Holmgrens. På 60-talet påbörjade Helgas son arbetet med Lundaknaken som innehåller ett antal olika hemliga kryddor. Receptet är än idag hemligt. Anledningen till att den kallas för knake tros komma från den kända tyska korven, knackwurst, eller att skinnet på korven knakar när man äter den. Idag är korven klassisk i Lund och äts i många olika sammanhang, bland annat på kalas och universitetssammanhang. Helga fortsatte att vara verksam fram till 1975 när hon drog sig tillbaka. Mor Helgas svartsoppa lever fortfarande kvar i Lund. Den angenäma färden genom Lunds drygt tusenåriga historia har lett oss fram till vår egen tid. Lund har upplevt krig och fred, förfall och storhetstid, men står idag starkare än någonsin. Staden har under mer än halva sin levnadstid tillåt vara grannar på andra sidan sundet, men har de senaste drygt 350 åren vuxit som en självklar del av Sverige. Universitetet har blivit ett landmärke för staden och likaså den majestätiska domkyrkan. Från att endast ha varit en liten by med blott några gårdar har Lund vuxit och klättrat upp på plats 12 över Sveriges mest befolkade städer. Denna förtjusande och praktfulla stad är ännu bara drygt 1000 år ung och kommer fortsätta att växa och vara en metropol för utbildning och kultur. Tack för att ni följde med på resan genom Lunds historia. Vår saga slutar här, men sagan om Lund har oräkneliga fler kapitel kvar att uppleva och vem vet vad det kommer att innehålla.